Jag hoppas alla lyckas ta sig in här igen, för nu ska vi få en diskussion, en pratstund här, och sen får ni jättegärna ställa frågor också förstås om serien som ni just har sett och kanske om påven i största allmänhet, både i fiktion och i verkliga livet. Jag är jätteglad att ha Dominic Bjerg-Tilstrup här och Erik Helmersson, som jag tänkte börja med och säga att ni har ju faktiskt sett en riktig påve ganska nyligen, eller hur? Ja, relativt nära i Malmö också. Jag två gånger i Malmö. Ja. Ja, jag var också där nere. Det gäller säkert också en stor del av publiken, jag tänker mig. Kan vi ta en handuppräckning? Vilka var det som var nere i Malmö och Lund? Ja, majoritet. Och för oss som inte var där, ni kanske kan... Vad som var det mest framträdande intrycket eller bestående intrycket av det? Alltså om jag jämför då med filmen var det en mycket nåbar prov, vad man säger, som inte var nyckfull och mycket spontan och glad och hjärtlig. En ganska nära prov. Ja, jag som är verkligen lekmannakatolik, jag kände att jag hade väldigt mycket det här fanperspektivet. Jag kände mig som en 14-åring på en Justin Bieber-konsert. Jag blev så här fånigt starstruck av påven. Jag var med i domkyrkan och kom nära honom då, väldigt, fysiskt väldigt nära. Och fick, genom en ren tur så stod jag där hans bilkortege körde ut sen efter Malmö-mässan. Och då satt han med öppet fönster och vinkade och jag tyckte han tittade just på mig. Det var oerhört fånigt, men det var en känsla av närhet som jag faktiskt kommer bära med mig hela livet. Är det någon av er som har sett en påve i verkliga livet förut? Alltså någon annan påve så att säga? Alltså jag har träffat påven Johannes Paulus II ett par gånger. Okay. Relativt nära och till och med talat med honom ett par gånger. Och det var väldigt starkt måste jag säga, eftersom han hade en otrolig närvaro när han talade med människor. Då hade man intrycket av att han verkligen var hos dig, även om det bara var en kort stund. Men ändå hade han det. Och sen en gång kom jag ihåg en mässa som han firade och jag var med och gick precis bakom honom. Alltså hur han i publiken fick kontakt med människor och framförallt med funktionshindrade, med barn och med de som i vanliga fall inte står i fokus. Men du måste ändå ha träffat Franciscus tidigare? Nej, det har jag inte. Nej. Han har ju varit påve bara i 2,5 år. Jo, jag tänkte jesuitbröder och så. Att ni kan... Ja, men Argentina är långt borta från, ja, det är bit borta från Stockholm. Du har ju rest så mycket. Just det. Jag har aldrig sett en påve tidigare. Jag hade inte konverterat än när Johannes Paulus var i Sverige. Och då går man ju runt och grämer sig lite grann och tycker att jag borde ha kunnat vara några år tidigare, så hade jag kunnat gå på mässan i Globen. Och där blev jag ännu gladare när Franciscus annonserade att han skulle komma till Sverige. För ja, du är ju inte katolik själv, så du vet ju inte att ofta är det ju väldigt, väldigt stort att se sin påve, att gå på en mässa med sin påve. Oavsett om man tycker om påven som person, den aktuella påven, oavsett om han har sagt dumma saker och vad man tänker om katolska kyrkan, så är det någonting alldeles särskilt att vara på en mässa, en påvemässa. Det är helt enkelt en... Det känns som att det är en once in a lifetime upplevelse. Och när det gäller påven Franciscus besök i Sverige, nu då var det ju för oss katoliker i Sverige den världsvida kyrkan som kom till oss i påvens gestalt. Alltså någon som håller ihop det hela, som är den synligaste enhetspunkten. Och vi är ju kring spridda i hela landet och där samlades ganska många av katolikerna. Och det kändes väldigt starkt att vi inte är så få eller så övergivna eller ensamma här uppe i Norden, utan att vi är del av en stor gemenskap. Jag tittade lite grann på vilka, eftersom vi skulle prata lite om fiktiva påvar också, vad som har gjorts. Det har gjorts en del italienska filmer, men om man tänker den här stora breda populärkulturen, den är ju oftast engelskspråkig så att säga. Eller, det finns en film med Nanni Moretti som heter Vi har en påve, som är en komedi om en påve som liksom inte känner sig mentalt förberedd för sitt värde. Men sen finns det ett par påvebiografier, det finns en med Ed Asner, det finns liksom ett par, Bob Hoskins har spelat påve, då är det sådana här ganska vördnadsfulla filmer om en påves historia, men inte kanske så mycket en skildring om hur det var påve egentligen. Sen finns det en komedi med Robbie Coltrane som heter The Pope Must Die, som kom i början på 80-talet och som blev väldigt kontroversiell på grund av den här titeln förstås, men också för att det var en
ganska burlesk komedi om en påve, och när den släpptes i USA så döptes den om till The Pope Must Diet. Men det är också ett av de väldigt få exemplen egentligen. Sen har man då själv växt upp med en irländsk komiker som heter Dave Allen som gjorde väldigt mycket sketcher med påven i. Mycket katolsk humor som jag inte förstod så bra när jag var barn, men jag tyckte det var roligt. Men det känns inte som egentligen film och tv-serier utöver det här. När man gräver lite i det så är det inte mycket. Och det är ganska intressant, för det här är ju, påven är enormt välkänd så både som person och som symbol. Och ändå så har han inte lånat sig till så mycket till det filmiska. Men här kommer nu en väldigt påkostad serie med en världsberömd filmstjärna i huvudrollen. Och dessutom en historia med en väldigt kontroversiell påve. Så att frågan är då, tycker jag lite grann, eftersom vi nu har haft en annan på sitt sätt kontroversiell påve ett par år som är bemärkt för sina moderna idéer och för att han twittrar och allt det här. Var finns det något samband? Varför kommer den här påveskildringen just nu? Och gör sånt väsen av sig. Alltså de inledde troligen filmidén innan den här proven valdes. Men det känns ändå ligga rätt i tiden, tycker jag. Alltså den proven som beskrivs i serien är en stor kontrast. Och står i bjärt kontrast till sittande proven. Alltså framförallt när det gäller kommunikation eller det offentliga. Och det är ju ganska mångfacetterat hur han agerar. Å ena sidan vill han göra sig osynlig och peka på Kristus, det är Gud. Alltså Guds frågan är ju ganska stark i filmen. Men å andra sidan köper man inte riktigt det hela när det blir något knep, så att säga. Någon grej av reklamvärlden. Och det skiftande som, enligt min mening, utgör också filmen. Men en motpol, eller en motvikt mot en alltför stark längtan eller någon offentlighetssträvan syns tydligt. Och kanske är det också intressant att tänka på det lite grann. Inte av marknadsskäl utan av religiösa skäl. Ja, Mona, jag tycker du sätter fingret på en jätteintressant sak som inte jag har tänkt på. Nämligen vår uppväxt i Sverige som är sekulärt och väldigt starkt präglat av protestantismen. Det fanns ju ingen påve i våra liv när vi växte upp. Han var helt frånvarande. Man läste någon notis ibland i Svenska Dagbladet att påven var sjuk och sen att påven blev frisk. Det var ju ingenting, ingen rapportering. Jag tror inte att 80% av svenskarna kunde nämna vad påven hette. Sen hände ju väldigt mycket på 80-talet med Johannes Paulus. Han var en så starkt medial påve. Han kom hit. Och nu så har påven blivit ett hushållsnamn. Och man skulle nästan, alltså jag kan tänka mig att väldigt många sekulära och väldigt många svenskkyrkliga svenskar tycker att påven är hysteriskt överexponerad idag. Att det är inte bara nu i samband med det ekumeniska mötet, utan konstant. Det är påven i tidningen nästan varje vecka. Och det är en oerhörd förändring. Och där tycker ju då naturligtvis förmodligen de flesta i den här salen att Sverige har blivit rikare. Men det är säkert många andra som tycker att det här är en oerhört farlig utveckling och som måste brytas. Jag får mycket läsarrespons från folk som tycker att vi glamoriserar påven och vi talar för lite om katolska kyrkans baksidor. Och ur den vinkeln så tycker jag att den här serien verkar oerhört intressant nu efter 2 avsnitt. Just för att man har ingen aning om vart den här påven kommer ta vägen. Det känns som att det enklaste sättet att göra en sån här serie, och som jag trodde att det var den unge, snygge, rökande, amerikanen glider in i Vatikanen och ska förändra allting och göra revolution och skapa en liberal kyrka, ungefär som i den här första drömscenen när han håller sitt tal i drömmen. Och så nu verkar de ta en helt annan väg. Och då undrar man verkligen, vad tänker han göra med kyrkan? Vart går han nu? Vad är plotten? Och jag tycker det är skickligt och det är jättespännande. Jag vet inte exakt hur jag hamnade där efter din fråga, men det gjorde jag i alla fall. Och jag blev så uppfylld av att inte veta. Jag älskar osäkerhet. Och då tycker jag att det blev väldigt bra med den här slutet på andra avsnittet. Jag ser verkligen fram emot att följa serien i fortsättningen. Men man håller i andan när man ser de första scenerna och bilderna, framförallt när man är lite mer insatt i den katolska världen. Men den här typen är ganska konstig.
alltså för en som alltså mycket motstridig. Å ena sidan namnet Pius den trettonde, alltså som ansluter till de många Pius-påvarna som fanns innan och som i vanliga fall förknippas med en mer konservativ kurs. Sen de instuderade gesterna i början, det var precis exakt Pius den tolfte. Alltså om man tittar på gamla filmklipp, då ser man hur Pius den tolfte rörde sig och det var exakt det som Pius den trettonde hade studerat och lärt sig. Kan du bara ge ett kort exempel, vilka gester? När han står på balkongen med utbredda armar och tittar upp mot himlen. Och man vet exakt att Pius den tolfte hade studerat sådana gester. Alltså han hade någon teatralisk begåvning och övade sådana gester också. Framför spegeln eller med teaterfolk och så vidare. Alltså det var inte spontant. Och sen den här himmelska mannen som till och med får molnen att skingras och solen kommer fram. Och sen den här drömmen förstås, innehållet. Alla tre ämnen kommer nu. Alla de som i vanliga fall förknippas med katolska kyrkan, framförallt eller nästan uteslutande moraliska frågor. Och sen, det var ju parentesen när man tittar på de båda avsnitt som vi har tittat på idag. Alltså en större kontrast än man kan tänka sig nu i slutet av det här talet. Alltså, ja. Alltså en ganska förvirrande film också. Och delar inte bara påven utan också många handlande personer i själva serien. Jag är väldigt nyfiken som lekman på hur korrekt den här skildringen av livet innanför murarna i Vatikanen är. Vissa saker studsar man ganska mycket för. Det känns svårt att tänka sig att till exempel hela kurien och alla kardinalerna verkar ha samma biktfader. Det här är svårt att tänka på att han skulle hinna med alla dem till exempel. Det var en sak jag reagerade på. Men du som ändå har lite inblick, hur väl tror du att det skildras det här dagliga livet för kardinalerna och kurien? Alltså när jag såg serien första gången, alltså den första avsnitten, tänkte jag, wow. Alltså de hade riktigt bra rådgivare. Det finns massor med små detaljer som helt enkelt stämmer. Inte när det gäller innehållet i första hand, utan mer det formella, låt mig säga. Alltså de här typer som de har utvalt, alltså systrarna till exempel, hur de rörde sig och hur kardinalerna såg ut. Och den här typen av människor, den har jag sett där i Vatikanen, kan jag säga. Och det verkade riktigt äkta. Om de alltid är så förslagna som de visade sig då i filmen kan man ju ifrågasätta. Men alltså själva iscensättningen och kulissen och de här typerna var väldigt autentiska tyckte jag. Jag tycker att det är fascinerande för man förstår ju, du säger att det är få skildringar av påvar och det stämmer ju. Men däremot katolska kyrkan är ju ofta skildrad i fiktionen. Och när man ser det här så tycker jag att det blir självklart varför det är så populärt att göra filmer på det här temat. För det kan ju bli så vackert i sig. Och du har det här kardinaler under kandelabrar i katakomber i katedralen. Som är oerhört liksom, bildmässigt. Och de spelar ju så skickligt på det. Och det gör ju att man som tittare... Och det här måste bara berätta en anekdot. Jag satt och såg det första avsnittet hemma med min fru bredvid mig. Och som är fullständigt okyrklig. Och jag satt och tittade. Och så när det var slut så sa jag till henne så här... Tänk att en timme eller 55 minuter kan gå så här fort. Och bara titta tillbaka och så här. Det tog ju aldrig slut. Jag var så här nära att somna. Jag misstänker att det här kommer dela publiken. Att jag tror att katoliker och cineaster kommer tycka väldigt mycket om den här serien. Det långsamma tempot, den ambivalensen, vikten de lägger på scenerierna. Det kommer suga in folk som är roade av film. Men jag har väldigt svårt att se den stora publiken dras dit. Jag tror inte att det kommer bli någon Game of Thrones direkt. Utan det känns som att det kommer bli en smal produkt för kännare. Och speciellt vissa sådana här serier, de blir ju mer och mer utspädda efter ett par, tre, fyra säsonger. Så blir de mer mainstream och den här ambivalenta huvudpersonen kan bli lite mer god än vad han var för, eller hon var från början. Det blir helt enkelt lite mer mellanmjölk av alltihop. Och det finns ju, det kanske blir så här också om det nu får fortsätta så länge. Men jag hoppas verkligen inte det. Jag hoppas att de kommer fortsätta och behålla den här mörka, just ambivalenta tonen och den här ovissheten. För då kan det här bli en sån serie. Kritikersuccé är det ju redan, ska vi säga. Den har fått oerhört god kritik. Men det skulle kunna faktiskt bli en klassiker som man talar om
10, 20, 30, 40 år framöver. Alltså jag instämmer att filmen förutsätter ganska mycket kunskap och att vara insatt i den katolska världen. Eftersom det finns stora frågor som är av riktigt stor teologisk vikt. Alltså frågan om Gud, om Kristus, får man eller hur kan man göra dem synliga? Har man rätt till det överhuvudtaget? Eller sen senare den där kvinnan som sen kom in i bilen som stod där sist på Petersplatsen, som tittade uppåt och stod där utan paraply i regnet. Hon heter Esther. Och det är en biblisk anspelning också. Hon kommer, alltså kardinal statssekreteraren vill använda henne som redskap för att förföra påven, så att säga. Och det är inte av en slump att hon heter Esther. Då har man en biblisk referens till exempel. Sen hur han, alltså påven till exempel, använder sig av de här heliga föremålen i lägenheten. Jag vet inte om ni har sett det. En galge som hängde på Kristi huvud där, som på korset, på ett krucifix. Och sådana saker, alltså man upptäcker väldigt mycket. Och jag instämmer att den förutsätter mycket och är någonting för specialister. Och jag undrar också hur icke-invigda kommer att titta på just den filmen. När barnfilmen revolutionerades för 15-tal år sedan med Pixar-filmerna, som när första gången började göra barnfilm som var rolig för vuxna också. För att det var så många olika lager. Det var folk som tecknade människor som sprang in i väggar och slog sig. Men samtidigt så kanske det var en plansch på väggen från något 60-tals konstevent. Så att både barnen och föräldrarna såg samma scen och kunde skratta åt den. Men det blev inte tråkigt för vare sig barnen eller föräldrarna. Och det kanske blir lite så med The Young Pope också. För du läser ju in så oerhört mycket mer än vad jag gör till exempel. Jag tänker inte på vilka föremål som finns i påvens rum på det sättet. Men det blir inte sämre för det för mig. För upplevelsen blir inte sämre. För fortfarande så är ju scenen är ändå meningsfull. Även om man inte fattar alla referenser. Och jag tror snarare, och då är nog enda risken att man är som min fru. Och tänker, jag är inte speciellt intresserad av katolska kyrkan överhuvudtaget. Och de intrigerna och de frågeställningarna. För då kan det nog bli lite ointressant det här. Och typen är ju största allmänhet, tycker jag, mycket mångfacetterade också. Alltså det främsta exemplet är kanske kardinal statssekreteraren, alltså den som påven talade mest med. Först framstod han som en korrupt kyrkopolitiker och sen märker man, ja, det är kanske mer än så. Alltså han är verkligen angelägen om att det går bra för kyrkan. Sen det här talet, alltså det tal som han förberett, det var väldigt bra, verkligen. Alltså det tal som påven förkastade sen. Eller också att han tar hand om en handikappad pojke och sådana saker. Alltså alla tänker ju när han går in, stiger in i lägenheten och en ung kvinna följer bakom honom att det är en prostituerad eller att de har samlag där. Men det händer ju inte. Alltså filmen överraskar ju gång på gång. Och kardinal statssekreteraren är mycket spännande också, måste man säga. Men visst är det väl hans son som är den här funktionshindrade pojken, tror ni inte det? Ja. Eller lillebror kanske? Ja, jag har ingen aning. Det var första. Nej, jag trodde inte. Nej. Okej, vi får se. För er som inte vet så är det kanske ganska uppenbart att Erik, som nu är ledarskribent på Dagens Nyheter, tidigare har jobbat som filmrecensent i många år. Så att det är en naturlig ingång för honom att titta på. Och därför tycker jag extra roligt att just du kunde komma också, eftersom då finns det även en ingång på det här som konstnärligt verk dessutom. När man tittar då på det som är intressanta med påven, det är just det här, tycker jag, att det är ju någonting, alla vet vem det är men ingen vet vem det är. Det är den känslan man får, att han har ju en medial bild som han presenterar, och här får man ju också se på ett intressant sätt hur den här marknadsansvariga kvinnan resonerar kring honom. Hur ska du visa upp dig? Och han väljer inte att visa upp sig. Men kan man tänka sig en film som berättar allt om påvens privatliv? Skulle en sån film göras oavsett om man har några skelett i garderoben eller inte? Så att den verkligen liksom fokusera på att gå bakom kulisserna, vem är han som person? För här är ju lite grann hans uppväxt som är väldigt komplicerat, men det känns inte som de bilderna någonsin kommer fram av de påvar som har varit riktigt. Det finns en hel del information om till exempel Johannes Paulus II och hans uppväxt, hans ungdom, hans tid innan han blev prästvigd och så vidare. Det finns en hel del information om honom, men du har rätt i att man inte får insyn i hans privata liv just när han är påve. Mm. Det är inte, och jag misstänker, jag har inte varit där själv eller varit så nära på honom, att det inte är kvar, att det inte är mycket kvar av privatlivet för honom, för hans del. Han är kanske den mest ensamma i världen i den här positionen. Man får ju jämföras med statschefer för oerhört
mäktiga länder. Man vet ju inte så mycket om vad president Obama gör heller nu som president när han inte är i tjänst, så att säga. Antar att han tar av sig skorna och tittar på TV. Och det skulle inte vara om Franciscus kanske inte tittar jättemycket på TV, men att han i alla fall gör som, ja, man har haft en lång arbetsdag. Vad gör man då? Man varvar ner på olika sätt. Han ber och går och lägger sig, antar jag. Det finns inte så mycket utrymme till ett privatliv som du säger. Nej, det tror jag inte. Nej. Ska vi börja släppa in er? Är det någon som vill fråga någonting? Jag förstår inte vikten av den här filmen. Alltså, hur viktig är den här filmen idag med det samhället vi lever idag? Får jag tala för, alltså, hur vikten av filmen för samhället idag var din fråga? Alltså, om jag får lyfta fram en punkt, då är det kanske den att vi lever i någon sorts hypersynlighetens tidevarv. Allt och alla måste vara synliga och man måste ständigt kommunicera. Och om man vill dra det på det sättet, då kan jag säga kan den kännas angelägen i det avseendet. Ja. Sen kyrkligt är det ju ytterligare en fråga, alltså som mig som en kyrkans man. Hur kan man fylla ett sådant ämbete? Det är en stor fråga. Och filmen har ju inget entydigt svar på den frågan. Jag skulle säga att det finns ett generellt svar på den frågan, och det är att det är ett konstnärligt verk. Hur viktigt är ett konstnärligt verk? Hur viktig är Katarina Frostensons nya diktsamling? Det beror ju helt på att den kommer skapa oerhört mycket i vissa tittare, och den kommer lämna andra tittare iskalla. En del kommer bära den med sig, några kanske kommer skapa en tv-serie om 30 år som är baserad, eller som är inspirerad av den här, mer eller mindre omedvetet. Ja, det är kanske inte syftet med filmen. Alltså, den är inte någon undervisningsfilm. Nej, men man önskar att det kunde visa sådana filmer. Jag förstår vad du menar. När Moulin Rouge kom, den här stora braskande musikalfilmen, och jag gick dit och tänkte, åh vad spännande, nu ska vi se hur livet såg ut runt Moulin Rouge med Toulouse-Lautrec och de andra. Och det var ju en musikal där folk liksom dansade och det var en liten älva som flög runt. Jag blev jättebesviken innan jag insåg att det var inte riktigt meningen. Det skulle inte vara någon dokumentär om Moulin Rouge. Jag menar, det beror ju så mycket på vilka förväntningar man har och vilken typ av produkt man vill se. Det här är ju en tv-serie, en konstnärlig slash underhållande tv-serie, och det ligger ju mycket vikt på underhållning, och det är inget fel på att vilja bli på få kvalitetsunderhållning. Det är en bristvara, tycker jag, idag. Har vi någon annan fråga? Det här är två avsnitt av hur många? Nu ska vi se. Det är 10 första säsongen, och så kommer det komma en säsong till nästa år. Så det här är själva upptakten, kan man säga. Ja, så det här är liksom en lång historia. Vi har bara ja, det är en tv-serie och det är två delar. För det var väl det vi kände. Man orkar sitta på en kväll, ja, så att säga. Ja. Jag behöver ingen spoiler, men har ni sett hela serien? Nej, jag har bara sett det här också, två avsnitt. Okej, bra. Ingen spoiler-varning. Ja, någon mer? Jag vet inte om alla hörde frågan då. Alltså, jag förstår precis vad du menar, och jag kan tycka att en kyrka, en liksom allt annat, måste kunna tåla både journalistisk och konstnärlig granskning. Man måste kunna vara kritisk, man måste kunna satirisera, man måste kunna raljera, man måste kunna respektlös även mot katolska kyrkan. Och sen får ju då katolska kyrkan bemöta det här på bästa sätt genom att visa att nej, det här är överdrivet, föregå med gott exempel. Men jag tror att just den här serien, som lite som Mona var inne på innan, att det är så mycket, det är så initierat, det bygger på så mycket riktig kunskap, och det, man ser ju att han ändå att regissören ändå försökt få det skildrat på ett så korrekt sätt som möjligt. Och jag var nog mer rädd för att det skulle bli lite pajigt och lite sådär, som vi sa, lite just driva, ta billiga poänger. Men hittills har det ju verkligen inte gjort det. Så man får ju hoppas att det fortsätter i samma stil. Alltså, i min mening finns det förstås överdrifter, och de får finnas där. Och
nästan alla personer i filmen är å ena sidan sympatiska, de kan visa svaghet, till exempel påven och när det gäller hans historia, han visar svaghet, han visar sig sårbar också, någonting som man kanske inte förknippar med den ja, också i världsliga avseenden mäktig man. Och samtidigt finns det en kritik, alltså hur ska man hantera makt till exempel, utöva makt, hur går det till med att man enas om en påve. Alltså som sagt, många överdrifter, men sådana inslag må finnas också där. Alltså, jag kan ju föreställa mig. Jag har aldrig suttit själv i ett konklave, men kanske finns det ändå. Jag kan säga att tidningen Guardian tyckte ju att, nästan att serien var bättre än verkligheten. Och så, där de skriver att religionen kanske behöver en bättre regissör. Så och det svarar kanske lite på din fråga. Det ger inte lite grann en intryck av att vara Amerika. Det är en ung amerikansk skådespelare och Diane Keaton. Då tänker jag, ja, ska det bli något amerikaniserat med den katolska kyrkan? Det är en ung man, han röker, han lever livet. Och han drömmer om Keaton i sin ungdom och så vidare. Så, vet inte, jag känner mig ganska skeptisk till fortsättningen, men just den här inledningen, jag kan inte komma bort ifrån att det känns lite amerikaniserat. Men det är ändå lite häftigt att vi faktiskt inte vet vart det kommer ta vägen. Om det kommer bli just, som du säger, en Hollywood-version av Vatikanen. Eller om det kommer bli ett mer europeiskt inriktat konstnärligt drama. Vi vet inte det, och det tycker jag, bara att han inte har skrivit det på näsan på oss efter två avsnitt, tycker jag båda gott. Alltså när jag lyssnade till hans första tal, alltså det han drömde om, och jag tänkte det låter Obama, alltså det är Obama, så tonfallet var exakt samma. Men sen under filmens gång har jag förlorat det intrycket, tyckte inte det var amerikanskt, nej. Sen är ju rätta med några fel, manusförfattaren och regissören är en italienare. Jude Law i huvudrollen är inte amerikan utan britt. Och sen Canal Plus har väl lagt in mycket pengar, så att det är inte bara Hollywood som har finansierat den. Jag vet inte hur mycket, det vet kanske du? Det är väldigt mycket en europeisk amerikansk samproduktion. Ja, det är en samproduktion, alltså Europa och USA. Så att det är, den värsta Hollywoodifieringen kommer vi nog att slippa, tror jag. Jag tänkte på den konstnärliga aspekten. Det de leker med är våra förväntningar på vad vi ska få se. Och jag tycker att varje tv-serie, när du analyserar, så har de alltid en nyckelscen som är den första scenen. Och i det här fallet så är det en scen med bebisar. Nakna bebisar. Och ur den här högen kryper påven ut. Och går egentligen ut ur den här högen av nakna bebisar och håller ett tal. Och det talet han håller är så att säga det vi då så att säga egentligen kanske tänker att vi vill höra. Men jag tänker att det här är så att säga också en subtil kritik. Alltså våra förväntningar är så infantila. Och det är de som de hela tiden leker med. Att vi tänker att det är klart att kardinalen har en prostituerad hår. Det är självklart. Och det är klart att påven skulle vara ateist. Och det är det vi själva som de leker med i serien. Och det är väldigt snyggt gjort. Absolut. Jag är oerhört nyfiken på hans uppväxt hos systrarna till exempel. Och syster Mary, vad hon har betytt, vad som har hänt honom. För nu är det ju, han är ju ett vitt ark. Alltså man vet ju, vi vet ju lika lite nästan som de som står på Petersplatsen. Vi vet i alla fall hur han ser ut. Det verkar ju knappt de veta, vilket är ju ganska osannolikt. Men det åsido så är han är ett oskrivet ark. Och nu kommer ju hans uppväxt att fyllas i mer och mer och mer under seriens gång. Den här kardinalsekreteraren, heter han så? Statssekreteraren, förlåt. Han har ju inlett en undersökning i påvens förflutna. Och det kommer ju rullas upp eftersom i takt med att serien utvecklas. Vi får se, jag kan tänka mig att någon av nyckelscenerna mycket väl kan vara när han kommer till klostret helt enkelt. Och tar sig emot där och man fattar att han är föräldralös. Varifrån kommer det gå efter det? Men man har alla sin personliga tolkning. Ja, jag är också så här filmnörd, så jag satt hela tiden och tänkte på Omen, att det här är så motsatsen. För det är ju någonting gudomligt med den här påven ändå, känner man. Han har kontakt med djuren och han är väldigt nära, det är barnets brev som han liksom tar med sig. Så jag tänkte att det blir som en plott kanske framåt, att vi kommer att se att den här påven, de här föräldrarna som lämnade honom, det kommer att vara precis som med Omen, fast tvärtom att det är en... Omen handlar alltså om djävulens son, ja, helt enkelt, som föds på jorden. Ja, precis, det är en sån här 70-tals film i tre delar som handlar om Damien Carras, och då är det ju tvärtom. Och han tar över världen och han är ond. Och jag såg att här har vi det motsatta, här har vi den goda, här har vi
en Maria, för eftersom hon heter också Mother Mary, som har lämnat honom för att han ska få oss att bli sanna mot Gud. Så såg jag det som en god omen. Får vi se om jag har rätt. Ja, och vad jag också får se som har väldigt mycket att göra med precis det du säger, det är hur mycket kommer regissören att låta Gud träda in i handlingen i den här serien? För det är ju, i fiktionen så är det bland det svåraste man kan göra. Det är nästan omöjligt att plötsligt få in ett gudomligt ingripande mitt i alltihop. Då blir ju allting väldigt märkligt. Däremot kommer den säkert ligga så att man får undra lite grann, vad är nu detta åskvädret här efter talet till exempel, ösregnet och åskvädret. Ska man se det som en gudomlig intervention? Eller kan det vara så som jag tänkte att han väntade så länge med att hålla sitt tal för att han visste att just där och då kommer det dra in ett åskväder över Rom. Det blir perfekt för min iscensättning av det här talet. Så får vi också se. Hur korresponderar du med ingången, med ingångsscenen? Först är det soligt och sen i slutet är det åskväder. Alltså det hänger ju ihop. Alltså, det är någon riktigt bra enhet på båda avsnitten. Har ni någonting mer så som kommer spontant? En sak bara som jag noterade, som, och det var ganska tidigt i första avsnittet, när man såg hur han brottades med Guds tystnad. Gud är tyst, Gud finns kanske inte. Det är stumt. Då tänker man ju direkt, Ingmar Bergman tänker man då som svensk. Det kändes väldigt Bergmans där ett tag. Men just det köpte jag inte i det ögonblicket, måste jag säga. Eftersom det är svårt att köpa någonting av honom. Lite svårt. Alltså eftersom man är så nyckfull och oberäknelig och inte riktigt att lita på. Vad säger Vatikanen om filmen, om den här serien då? Påven är ju ganska partglad ibland, om man får säga så. Men om detta har jag inte hört någonting. Den hade alltså premiär några dagar innan den kom till Simors, hade den premiär i Italien och Frankrike 21 oktober. Så att, men jag har inte hittat egentligen, nu kan jag inte läsa italienska tyvärr, men jag tror väl kanske att man är ganska van vid att katolska kyrkan får sina gliringar och i olika former satiriseras. Så att jag tror att det finns en stor tål, man är ganska tålig där, och dessutom att jag tror också att det faktum att en italienare gjort den kanske gör. Hade det varit en amerikan så hade det kanske varit annorlunda, men nu är den respekterad Oscar-belönad regissör på hemmaplan liksom. Men bor han i Italien? Bor han inte i Amerika, Paolo Sorrentino? Jag vet inte det, men det är möjligt. Det är möjligt. Så att jag tror inte han är så italiensk. Men det är klart att Vatikanen kommer att uttala sig och prata mycket om det här. Det kommer ju komma många frågor. Är det någon som vill fråga någonting mer innan vi gör det? Är det någonting som ni känner? Kan det vara kul att avrunda med? Alltså, jag tyckte det var en bra idé med serien. Och jag är nyfiken på fortsättningen. Och hur han utvecklar sig. Och då är mina frågor ofta de här andliga, teologiska frågorna. Om de kommer att fortsätta med att fördjupa dem och hur de kommer att belysa dem. Och så vilken bild av kyrkan som framstår i slutet. Jag hoppas att den får en viss publik och att det verkligen kommer en fortsättning. Och kanske till och med ytterligare mer än bara en säsong till. För jag blev väldigt spänd på hur det ska gå, precis som du. Tackar så jättemycket för att ni har varit här. Det var jättekul att höra vad ni tyckte om serien. Tack för ikväll. Och tack till publiken för att ni kom. Ja, tack så mycket.